Hej, Monica här från monicabossnö.com och välkommen till den här filmen som handlar om bluffkänslor. Jag blev uppmärksam på de här känslorna för några veckor sedan när jag lyssnade på en kvinna som pratade om just bluffkänslor. Och det är den här känslan, du vet, av att, åh nej, de kommer att komma på mig, de kommer att genomskåda mig, de kommer att förstå att jag inte kan. Och jag kände igen den här känslan, jag kan relatera till den. För jag har haft den själv flera gånger. Till exempel när jag har sökt mig från ett jobb till ett annat mer kvalificerat jobb. Och så börjar man och så känns allting bara så överväldigande. Bara, jag kan ingenting och de kommer att fatta alldeles strax hur lite jag kan. Och då smäller det. Men så kämpar man på och fortsätter att tugga och tugga och så går det ändå bra och man kanske till och med får återkoppling från andra att de tycker att man är duktig och så blir det så här, okej, det här går bra, eller hur? Men tydligen så finns det människor som har de här känslorna mer eller mindre konstant, hela tiden. Och det tragiska är att det som oftast är väldigt kompetenta och väldigt duktiga människor. Så om du är en av dem som går runt med den här känslan hela tiden, så är min uppmaning till dig: kontakta någon som du litar på, som jobbar med någon form, någon modalitet av energiterapi. EFT som jag jobbar med är bara en av många modaliteter. Och gemensamt för dem alla är att de är väldigt effektiva när det handlar om negativa och irrationella känslor som ligger på en omedveten nivå. För jag är övertygad att du är på någon nivå så du är medveten om att det här är irrationellt, men du känner det ändå. Och det är för att de här känslorna ligger i det undermedvetna, i reptilhjärnan och det ligger i nervsystemet. Så ta kontakt med någon som jobbar med energiterapi för de kan komma åt de här känslorna ganska snabbt och effektivt så att du kan bli av med dem. Men vi har alla de här känslorna ibland, särskilt när vi satsar större. Om vi har ett nytt projekt på gång, ett nytt koncept vi vill utveckla eller ska söka till det där drömjobbet och så bara, det kommer inte att gå bra, jag kommer misslyckas, de kommer att se att jag inte fixar det. Så om du sitter nu och tänker på att söka något nytt jobb eller göra någonting större, någonting som är utanför din bekvämlighetszon, och du har den här typen av negativa känslor och du vet att det är inte rationellt, ja, då har jag gjort den här knackfilmen för dig så att du kan knacka bort de här känslorna, bli av med dem så att du kommer igång. Det här är väldigt enkelt. Vi använder EFT och det är ungefär som att följa John. Du gör som jag gör och säger som jag säger. Har du några ord som du tycker är bättre så får du gärna använda dem för att bli av med dina känslor. För ju mer anpassat det är till dig, ju effektivare fungerar det här. Så då kör vi. Det här kommer aldrig att gå bra. Jag kommer inte fixa det här. Jag har inte koll. Jag kan inte allt jag behöver kunna. Jag har aldrig gjort det här förut. Det här är så stort och svårt. Och jag kan inte allt. Och de kommer genomskåda mig. De kommer se att jag inte kan. De kommer fatta att jag inte har koll. Och det här kommer bli riktigt, riktigt jobbigt. När de genomskådar mig. När det smäller. När alla fattar. Oh, vad kass hon är. Har hon inte fattat någonting eller? Hon kan ju inte.
Man vet inte. Hon har noll koll. Och så kommer de att bli arga. Besvikna. De kommer känna sig lurade. Fy vad pinsamt. Fy vad pinsamt det här kommer att bli. Vad jobbigt det här kommer att bli. Så jag kanske bara ska släppa det här. Bara låt det bli. Det är det enklaste. För jag känner det i magen. Jag känner det i hela kroppen. Hur jobbigt det här kommer att bli. För de kommer att komma på mig. Eller... jag kanske måste göra det här. Fast det är jobbigt. Fast jag inte vet hur. Så kanske jag måste göra det här. Kanske är det så att jag vet tillräckligt mycket. Jag kan tillräckligt mycket. Och det jag inte kan. Och det jag inte vet. Det kan jag lära mig. För fakta är att jag aldrig kunnat så mycket som jag kan idag. Och hur mycket grejer har inte jag lärt mig under mitt liv? Jag blir klokare och klokare hela tiden. Jag kan massa saker nu som inte jag kunde för ett år sedan. Så kanske jag kan göra det här trots allt. Och när jag tänker efter så vet jag att jag vill ju göra det här. Jag tror jag måste göra det här. Det finns ingenting som är värt att göra som inte innebär en viss risk. Och jag tar den risken. För jag vet att jag är kompetent. Jag vet att jag kan mycket. Och jag vet att jag kan lära mig. Och jag vet att jag har jättemycket att erbjuda. Så jag väljer att göra det här. Jag kör. Det känns bra så. Jag kör. Jag ser fram emot det här. Jag ser fram emot nya erfarenheter. Lära mig nya saker. Och bli ännu bättre än vad jag är idag. Det här kommer bli kul. Det här känns bra. Jag fixar det här. Jag är utanför min bekvämlighetszon. Men jag väljer att ta mig dit. Jag väljer att göra det här. Hur kändes det? Ta ett djupt andetag och känn efter hur det känns. Känns det bättre nu? Om det fortfarande känns lite oroligt så kan du köra den här knackningen en gång till tills du lugnar ner dig. Och nästa gång du ska ta dig ut av din bekvämlighetszon och du känner att de här bluffkänslorna dyker upp igen, så ta fram den här filmen och knacka bort de här totalt onödiga negativa känslorna. För det är min önskan för dig, att du ska kunna hitta modet och leva helhjärtat och skapa din dröm. Gillar du den här filmen, gå in på min hemsida monikabossner.com och prenumerera på mitt nyhetsbrev så får du alla kommande filmer.